Tess och Robin med 95 i morgonpasset i P3. Vi snackar om turism och innan nyheterna så pratade vi om vad det finns för slags fanturism i Sverige. Mm. Man blir ju nyfiken på vad det är som lockar turister generellt till Sverige. När vi ändå pratar om att folk ju kommer till vårt land också. Absolut. Och då är det så att svensk turism består ju till största delen av att svenska reser i sitt eget land. Men i allt högre utsträckning så får vi utländska besökare till Sverige. Mm. Och de kommer företrädesvis från våra grannländer. Norge, Finland, Danmark, Tyskland, Polen, Ryssland, om man nu liksom ändå kallar dem för våra grannländer. Mm. Men såklart även i allt högre grad från andra länder längre bort. Ja. Och norrmän! Ja, det sa norrmän, absolut. Ja, det sa du. Ja. Och jag kommer ju från Jämtland, jag jobbar på Mittuniversitetet och vi har jättemycket norska besökare i fjällområdena i Jämtland. Va? Och de är ju en jätteviktig målgrupp. Mm. Men vad gör de i de svenska fjällen? Hånar de de svenska fjällen eller? För deras fjäll är ju mycket mer dramatiska i Norge. En liten fjäll. Ja, till fjällen. De kommer till jämtländska fjällen och de kommer till Jämtland året runt och till Östersund. Sommarturismen är väldigt beroende av norska besökare. Jaha. För att Sverige är helt plötsligt ett billigt land. Ja, ja. De ja. Får väldigt mycket för sina pengar. Det ligger ganska nära och vi har saker som de inte har. Men det är inte naturen de kommer för kanske. För jag trodde ju att det var generellt för utlandsturister så trodde jag naturen, men det sa du att det stämmer inte alls. Mm. Nej, det är en av flera faktorer, men det är inte den alena rådande, utan man kommer till Sverige av många olika anledningar. Sverige är ett intressant land att besöka. Vi pratade om millennium innan. Millennium har ju varit en påverkansfaktor som har visat att Sverige är ett modernt land. Mm. Ett modernt socialistiskt grundat land med ett intressant samhälle och mycket jämställdhetsfrågor som man liksom vill komma hit och är nyfiken på. Musikindustrin har vi pratat om. Vad är det som liksom gör Sverige exotiskt för andra länder? Det har ju till exempel Visit Sweden då, som har ansvaret för att marknadsföra Sverige till andra länder. Det har de fullständig koll på, vad andra länder tror och tycker om Sverige och förväntar sig. Och vad tror och tycker de då? Ja, det är som sagt, Sverige är ett modernt land och Sverige förknippas med en massa spännande nya saker. Men också att vi är liksom ett rent land. Vi har ganska låg kriminalitet. Vi har många, man kan resa till storstäder, man kan resa till landet, det är lätt att ta sig runt. Tror de inte också att de kommer få ligga? Alltså det måste ju vara en faktor som man inte kan bortse ifrån. Jag tycker det där fnittret var ett svar, ett högt och klingande ja. Jag får men är inte det en gammal föreställning? Eller hänger den kvar? Ja, det är det som min fråga är. Ja, okay, ja. Den frigjorda svenska kvinnan. Ja, exakt. Mm. Jag tror säkert att det är en faktor som lockar utländska besökare att liksom titta närmare på Sverige. Men därifrån till att de förväntar sig att det ska hända när de går på en svensk krog, det är ju kanske inte riktigt säkert. Nej. Vi har fått in ganska intressant om någon som skriver: på tal om fanresor så känner jag en argentinsk tjej som sparat hela livet för att komma till Sverige och se vad Per Gessle växte upp. Förra året när hon var 29 fick hon äntligen komma hit och det var så fascinerande för hon kunde ju sjunga flera låtar med Gyllene Tider än någon annan jag känner. Tydligen har hon många fans i Argentina. Ja. Men gud. Ja, det är jättefascinerande och just det här att hon då har så otroligt kunnig och hon visste liksom vad hon skulle göra. Hon sparade alla de här pengarna. Och sen är det ju då så att det kanske inte var någon organiserad resa. Det där fixade ju hon själv. Mm. Ja. Det var liksom ingen som tillhandahöll det för henne och ändå så var det en fantastisk upplevelse av Sverige som hon säkert kommer att berätta om för alla hon känner. Oh, jag skulle vilja åka till Galapagosöarna. Jaha. Ska vi? Ja, du och jag skulle kunna åka dit. Det skulle mycket vi kunna åka. Vilda djur och spännande. Där har vi någonting. Ja, nu har vi något. Varanerna som sitter där. Eller, det kanske inte varaner. Jo, det är det väl. Ja, jag vet inte. De där ödlorna som sitter liksom, de här klipporna ser ut som urdjur medan havet skummar mot dem och sprätter vatten mot deras heta kroppar. Där sitter du med din bag-in-box. Titta på det. Njuter. Ja, och njuter som aldrig förr. Ja, jag är med. Men hur är det med Galapagos? Är det liksom, går det organiserat? Det måste det göra. Ja, det gör det absolut. Och det är klart att folk reser till väldigt exotiska platser som har en natur som är helt unik. Mm. Och nu i Sverige. Borneo skulle jag vilja åka till också. Ja, du ser. Du har massor med intresse för att besöka exotiska platser. Jag fadder till några orangutanger som bor där. Det blir många resor för dig i år, tror jag. Men svensk turism är ju som sagt
allt mer intressant för utländska besökare. Men svensk turism lider också av att man inte har lika mycket resurser för att utveckla sin näring som kanske en del av våra närmaste konkurrenter har. I Norge till exempel. Norge har ju väldigt mycket utländska besökare från långt borta. Och de kommer till Norge väldigt mycket för Norges natur. Ja. Inte för att inte för att det är roligt att betala mycket pengar. Nej, för fan. Det är naturen vi är här för att titta. Ja. Men, och då tänker jag så här att svensk turism är en industri att räkna med. Men hur har man organiserat sig själva? Vad har man för möjligheter att utvecklas och förändras i takt med den efterfrågan som uppenbarligen finns? Mm. Det är en intressant fråga. Mm. Och det politiska ansvaret och det myndighetsmässiga ansvaret för att främja turism i Sverige, vare sig det är svenskar i Sverige eller utländska besökare. Tycker att den är slapp? Det svenska ansvaret för den svenska turismen? Jag tycker att det finns mycket kvar att göra. Och jag tycker att det handlar om att visa att den här näringen bidrar med sysselsättning, företag, lönsamhet. Eller moms, som du sa. Det är ju en direkt skatt i intäkt. Det är ju jätteintressant att det inte finns någon sån uppstrukturerad struktur för någonting som man helt klart och tydligt ser en intäkt. Ja, och som man ofta pekar på, både på lokal, regional och nationell nivå, som en tillväxtbransch. Men man å andra sidan då inte riktigt vet hur man ska hantera det och inte tillför tillräckligt med resurser för att branschen ska kunna jobba på ett professionellt sätt. Utan det handlar ju väldigt mycket om samverkan. Det var det vi började prata om, att en destination består av flera företag i samverkan. Och på den grundläggande nivån så är det ju företaget som möter gästen och företagen vet gästens behov. Men det är inte säkert att alla de här småföretagen, för branschen består mest av småföretag, har möjlighet att ha koll på marknaden. Deras resurser för omvärldsanalys, deras resurser för att mäta sin egen verksamhetsutveckling är ju väldigt begränsade. Mm. Så de behöver stöttning. Och det kan man fråga sig hur det är bäst att organiseras och skapas. Får jag bara fråga en sak som slår mig nu när vi pratar om turism och liksom att man... Alltså, finns den här aspekten med miljöförstöring med på något sätt i er forskning? Alltså, ju mer folk reser, desto... Alltså, man flyger ju för det mesta. Det är ju extremt miljöovänligt. Absolut, och det finns ganska många forskare världen över och även några hos oss som tittar på hållbar turism. Ja. Och den ekologiska delen av hållbar turism är ju särskilt intressant och handlar också om just klimatets påverkan på vart vi reser, men också hur man så att säga på lokalt plan kan jobba med små insatser för att göra så lite åverkan på den lokala miljön som möjligt. Ja. Så att man kan säga att de flesta som reser idag på ett eller annat sätt förväntar sig också att deras resande ska påverka så lite som möjligt. Mm. Så jag tänker på Maldiverna till exempel. Det känns, jag har inga fakta för detta. Ska du åka dit, Martina? Det känns, ja, vi kanske kan åka dit. Hanna kanske kan åka dit. Det beror på vad hon säger om miljöpåverkan och sånt där. Ja, men Kodjo har precis varit där. Det känns lite som att folk passar på att åka dit nu innan det sjunker ner i havet. Fast ju mer de åker dit, desto större risk är det att de sjunker. Ja, så snabbare sjunker. Exakt. Precis, och det är samma sak med Alperna. Passa på att åk nu. Hur länge finns det vinter i Alperna? Ja. Passa på att åk till svenska fjällen. Hur länge finns det vinter där? Det är klart att väldigt många destinationer funderar på hur man ska hantera en klimatförändring som kanske kommer väldigt snabbt. Mm. Och som kanske helt drar undan benen för den turistnäring som finns på den här platsen. Mm. Och då kan man fråga sig, vart ska vi ställa vårt hopp? Är det till liksom flygbranschens omställning av med vilket bränsle flygplanen drivs? Mm. Det är ju såklart att det pågår ett arbete där. Men under tiden så kan man ju som konsument också göra olika val för att minska sin påverkan. Mm. Hörrni, vi ska ta tag i lyssnarfrågorna alldeles strax.
Imagine Dragons i morgonpasset i P3. It's time. Nu måste vi komma in på lyssnarfrågorna, för det har kommit jättemånga. Och det är så varierat. Maria, kanske svår fråga, vi får se vad du säger. Hon undrar, vad kännetecknar svenska turister? Vad tycker andra nationer om oss som turister? När vi reser. När vi reser. Ja, precis. Jag kan inte riktigt svara på det. Jag har inte forskat om det själv. Jag har inte tagit del av någonting sådär. Men jag tror att det kanske är så att lite den bild man har av svenskar i Sverige stämmer även med hur svenskar är när vi reser. Vi är ganska, artiga. Jaha. Vi är artiga. Står i kö. Ja, sådär. Men kanske inte de mest kontaktsökande, kanske lite osäkra. Men i grupp kan vi ju bli väldigt högljudda och synliga. Och ja, så. Ja. Vilket ju en bar på Korfu. Ja, vilket kan vi många höras. Andra nationaliteter såklart också kan vara. Drucken kan ha självförtroende, så är det klart. Då blir man högljudd. Man kan bli det. Men hej, intressant samtalsämne. Om jag vill resa eller fly någonstans där chansen till att bli hittad där som minst, vilka länder eller vilken plats hade varit bäst? Ja, det hade väl kanske jag också velat veta, men det kanske blir en annan planet då helt enkelt. Ja. Rymdturism. Ja, men, ja. Det är det nästa steg det? Rymdturismen. Ja, det har ju pratats om det ganska länge, och nu börjar det ju allt mer ofta dyka upp i media liksom, att någon har anmält sig och ställt sig på en lista för den första reguljära resan till och liksom betalat förskottspengar för det där. Så det ska bli spännande att se. Jag vet väl inte om det händer under min livstid. Men om vi håller oss på jorden, vilka trender ser man liksom, eller vad tror du kommer bli stort i framtiden? Ja, nu är jag ju liksom inget orakel då på fast det sättet. Lite grann. Men om jag utgår från hur det liksom är nu och hur det har varit, så är det ju så att vi reser allt längre bort, men vi spenderar kortare tid. Vi gör fler resor under ett år. Alltså vi kan åka till Peking och vara där i 4 dagar, det är helt okej. Okay. Det är helt sjukt ju, för fan. Ja, det är ju det. Man hinner knappt dit och vända, men ändå va. Och sen det här att, ja men vart är den här platsen dit ingen annan har varit? Och varför är det ett mål för mig att åka till en sån plats? Kanske söka inom dig själv istället. Ja, precis. Måste jag åka bort för att upptäcka någonting va? Så att det finns ju trenden att stanna hemma då, hemester. Och det kan ju innebära just att, ja, men jag ska fokusera på egen tid. Eller jag ska renovera huset. Det kan ju vara båda delar då. Men också att hotellet ska vara som ett hem. Hemmet ska vara som ett hotell. Jag ska resa långt bort, gärna ensam och upptäcka någon plats där ingen har varit. Men jag ska gärna göra det lite halvorganiserat i grupp. För det är också kul att umgås med människor. Och sen hinner jag inte umgås med mina vänner hemma. Så jag måste åka på en resa för att göra det. Det är liksom väldigt, väldigt höga krav vi har på vad som ska uppfyllas på de här resorna. Och det hänger ju ihop med att vi har höga krav på att vi ska vara lyckliga i vårt liv. Var åkte du på semester senast? Åh, jag var rädd för den frågan. Jag är jättedålig på att åka på semester. Jag reser en del. Skomakarens barn och så vidare. Ja, kanske det faktiskt. Jag åker väl. Jag kommer inte från den plats där jag bor, så det blir väl ofta att man åker hemåt då. Men vart var den senaste du var på semester? Jag var på, ja, det var ju en kombinerad arbets- och semesterresa då på Korfu i Grekland. Jag har ju varit på Korfu. Ja, det sa jag. Ja. Korfu är ju, ja, det var inte ens i gårdagens program. Det var någon timme sen. Det var, ja. Men jag, ja, tänker, men Korfu är ju en spännande ö alltså. Ja. Herregud, gud, vad mycket grönt och roliga liksom oar som det är både salt och sött liksom. Det kändes lite grekisk-italienskt som en kombination, tyckte jag, eller hur? Men Maria, det här, älskar Maria. Skulle det kunna bli en, till exempel, det är lite fult, eller det, man vill ju inte resa i grupp, säger du. Och det är lite det här med keps och du vet, alla likadan t-shirt på sig för att inte falla ur gruppen. Kan det bli en trend då, på grund av att det är en antitrend nu? Alltså att det i framtiden kommer vara liksom det hippaste man kan göra. Ja, det är väl lite grann som man brukar säga, eller som man, jag tillhör inte den branschen, men i modebranschen, att det kommer alltid tillbaka, men i en lite ny tappning. Så att jag tror inte att det som vi kanske då skulle beskriva som en organiserad charterresa där alla hade samma färg på t-shirten och där man liksom gick i raka led efter guiden i en hel vecka och gjorde allt man blev tillsagd. Kanske i lite ny tappning så är det ändå det vi gör nu. Därför att vi inser att om jag ska åka till den här platsen och få ut det jag förväntar mig av det, så behöver jag viss vägledning. Och ett sätt att få det och liksom verkligen uppfylla mina förväntningar, det är att acceptera en viss grad av organisering. Så liksom äventyrligheten kontra organiseringen är ju liksom inte helt självklar. Och det finns inte en absolut gräns för vad var och en vill ha. Liksom. Nej, och där ändrar sig ju liksom saker genom livet också. För att all inclusive
självsemestrar är ju lite så här bespottade och man ska göra sin egen grej och boka själv och resa och vara äventyrlig. Och jag har själv varit så här, all inclusive tills jag fick barn. Då tyckte jag plötsligt att det var ett mycket smart sätt att resa. Det, liksom, det beror ju lite på vart man är i livet. Och plötsligt så tycker jag inte det är så töntigt längre. Tvärtom, underbart när man har en treåring. Liksom. Vi skulle kunna åka på en sån. Lätt, jag är med. Där är jag på. Där är du på. Absolut. Det värsta, får man ta med sig hund, Hanna? Får man ta med sig hund? Får man ta hunden med sig in? Du, vi har fått ett sms här från Lina som skriver: hej, ni kan ju inte prata svensk turism utan att nämna norrskensturismen uppe i norraste Norrland. Till exempel Abisko kommer människor från hela världen. Asiater, amerikaner och europeer. Men minst av allt svenskar. Jag säger bara en sak. Ni svenskar som aldrig kommer hit upp, ni missar någonting. Jaha. Norrskensturism och också midnattssolen, tänker jag. Jag måste bara ett inlägg där. Jag läste, tror jag, i någon flygplanstidning när jag satt i flyget från Norrland någonstans, tror jag. Och då stod det tydligen att de ska börja med direktflyg från typ Japan. Eller något av de länderna där borta skulle de börja med direktflyg till norra Sverige. Mm. Absolut, och det, ni känner ju till kanske ishotellet, har ni varit där? Ja, nej, jag har inte varit där. Jag har faktiskt varit där. Jag hade t-shirt, skinnjacka på mig, det ångrar jag än idag. Ja, det kanske var lite kallt då. Men det är ju, ibland kan det ju vara varmare inne på ishotellet än vad det är utanför, så att allt är relativt. Det lät ändå sexigt, David. Ja, men det var det jag fokuserade på, mer än värmen. Men absolut, det är så att man har ju de här riktigt exotiska platserna och norrskens turism och is och kyla. Det är ju såklart någonting som är unikt, därför att det också är tillgängligt. Det finns ju is och kyla på andra platser på vår planet, men de kanske inte är tillgängliga. Fördelen då med norra Sverige och norra Norge, där de här naturfenomenen finns, det är att det är tillgängligt. Och då är frågan, vilka människor attraherar det? Ja, vi svenskar kanske liksom inte företrädesvis tycker att det är så exotiskt, därför att vi har ett starkare behov att besöka en plats som har en större kontrast med vår vardag. Mörker har vi i hela Sverige, norrsken. Ja, men hur stor är sannolikheten för att jag verkligen kommer att se det när jag åker till norra Sverige? Det kanske bara blir skit, så att säga. Då chansar jag hellre på att åka till en varm plats. Det är inte så konstigt kanske då. Nej. Även om man kan ha det i bakhuvudet naturligtvis, att det finns norrsken. Nej. Du får ta den sista. Sista, det är en kort. Finns det någon turism i Nordkorea? Jag har sett nyhetsrapporteringar som säger att det gör det, men jag har inte någon uppfattning om vad det skulle bestå av, men det känns som ett spännande område att utforska. Nästa trend. Ja, kanske. Det här var jätteroligt. Det var så kul att få prata med dig, Maria Lexhagen. Tack för att du kom till Morgonpasset. Tack för att du fick komma. Du är underbar, Maria. Might be anyone.
Panda da Panda, rånare. Innan var det Calvin Harris och Alesso med Under Control. P3. Och nu är det önskelåt som ni hör där. Det är Mikaela från Stockholm som är med. Hej! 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 Hej, god morgon! God morgon! God morgon! Hur känns det? Ja, det känns bra. Det känns bra. Det är kul. Ja, det är kul. Det är kul att börja dagen med att vi får prata med varandra. Ja. Men, ja, det känns väldigt bra. Så måste det också vara lite kul, eller kanske till och med lite pirrigt, att det är den 9:e idag. Ja. Det är 7 månader kvar till bröllopsdagen. Det är 7 månader kvar till bröllopsdagen. Den 9 augusti ska du gifta dig med, ser jag något namn här i mejlet? Nej. Micke. Mikael. Micke och Mickan. Det är jättefint, ja, ju. Micke och Micke. Ja. Men det här med den 9:e tycker jag är jättespännande. Berätta vad ni har bestämt. Det är inte vi som har bestämt. Det var jag som började som en kul grej den 9 augusti när det var 1 år kvar. Och ge honom något litet. Som sen eskalerade och blev lite större grejer. Men så den 9:e varje månad så får han någonting. Vad har han fått hittills? Om man får höra något exempel bara. Först började med blommor, men sen blev det en resa till Barcelona, och sen så blev det en massage när vi var i fjällen, och så har det blivit allt. En bil. Du låter kär. Ja. Vad sa du? Du låter kär. Ja, det är jag. Väldigt. Är han det då? Ja, väldigt. Du låter som en fantastisk flickvän som hittar på något sånt. Och han måste ju bara älska den 9:e varje månad. Gud, vad han ska se fram emot den 9:e. Ja, som tur var är hans minne inte det längsta. Så det blir alltid en överraskning. Han kommer inte ihåg någonting som han har fått. Det är ju som julkalender. Nästan, fast över hela året. Ja, verkligen. Vilken rolig idé. Vad blir det för slags bröllop då? Det blir utomhusbröllop på en ö. Vad fint, är det ute i skärgården? Vi träffades på en i skärgården, så vi har hittat en annan som vi tänkte gifta oss på. Men gud vad fint. Ja, det låter jättefint. Är det många som ska komma? Vi började i rasande takt, eller rättare sagt ja, med all bestyrelsen. Sen har det legat lite på is, men vi har börjat ta tag i det igen. Så vi blir väl någonstans runt... Vi hoppas med att hålla ner det till någonstans runt 80. Ja. Det kan du ju ge honom nästa 9:e, en planeringsdag. Ja, Du, det var faktiskt en väldigt bra. Eller hur? Vilken kontrast till allt annat som har fått. Ja, precis. Får du jobba lite, ser du. Men gör så här då, Mikael, att du bara, jag bjuder honom på middag och så bara, nu har jag papper och penna här. Vad har du för förväntningar på den här dagen? Bla, bla, bla. Och så dricker ni lite vin och så kan ni gå hem och... Ja, vad ni nu gör, gifta människor nästan. Inte än, de lever inte i synd. Nej. Jag menar att kolla på en serie eller sådär. Ja. Alltså, det är väl inte en dålig idé? Nej. Vi får se. Vi får se om en månad, helt enkelt. Men det här är väl jättefint. Och han är förberedd på att han nu ska lyssna på radion för att få sin överraskning. Var det tips att de skulle gå ut och äta på restaurang egentligen? Bara? Okay. Planera. Ja. Planera samtidigt. Okej. Okay. Det var mitt tips. Ja. Då plockar jag tillbaka det här till dig då, Mikaela. Fast nu har jag glömt vad jag frågade dig faktiskt. Jo, att det var väl jättebra att du önskat låt den 9:e. Ja, det var inte exakt så jag sa, men jag minns nu i alla fall. Tack. Ja, varsågod. Lyssnar han? Han ska försöka lyssna, men det är mycket på jobbet. Jag ska skicka en länk annars. Ja, okej. Okay. Ja, man kan lyssna när som helst, var som helst. Yes. Hur har du valt låten då? Det är den låt som jag hoppas att min kusin ska sjunga åt oss på vår bröllopsdag. Oj, vad roligt. Då får vi en liten sneak peek. Är din kusin Dave Matthew? Ja, precis. Mm-hmm. Hela häftigt. Bandet till och med. Oj, ja, vad häftigt. Du, vi tar och lyssnar på den nu. Ha en fin 9:e. Ja, ha en bra dag. Tack, Mikaela. Hej då. Hej.